ut. Springer över vägen ser det ut som. Åh, Dodge som kör va. Vänta, jag får tag i vapen precis. Vad löten. Åh, han ligger skrak till mig nu. Jävlar! Käften! Han är död. Du tog dem, tror jag. Oh ja. Ha! Det hade inte jag accepterat. Ligger på här. Ja, det är... Ja, de springer. Jag ser en springa. Jag ser bara en. Var satt han? Men kan han bestämma sig nu eller? Oj, gör du det? Ja, så kan man... Jag är överträffad. Bakom stenen! Åt nordväst. Den stora stenen här nedanför skogen. Sitter den. Där satt han. Bakom oss uppe på kullen! Kastar en molotov. Skadad. Eller knockar i hangaren rakt nog. Nice. Alla har dött va? Nej, jag är bakom stenen. Är han kvar? Han knockar ner han. En i den gula containern. Bakom stenen är död. Bakom stenen är död. Gula containern. Kom igen, ge mig något bra än för fan. Fortfarande. Ja, det sprang en till som jag träffade. Jag tror att det är en i Nord 20. Ja, det åker en bil här från det där skjulet. En sol låta in i hangaren, har du inte? Är rock eller? Ja. Det var han jag satt i. Dåligt med tid, för cirkeln börjar dra på sig. Men vi är ju inne i den nya cirkeln. Vad kan du vara med? På en bil, va? Yes. Yes, den kommer åka mot mig. Jag kommer bli på sig. Aj! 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 Fick du alla, eller? Tre pers. Ja, jag fick vara lite lockbete där. Bilar. Åker rakt mot droppet. Det är fullsatt bil. Jag har skadat den rätt bra. Nice. Jag är till lockad. Yes. Åh, där måste jag ladda om. Nice. Jajamän. Ska vi se. Ja, nu kommer cirkeln. Nu får vi ha lite action här, tror jag. Jag ser en. Uppe på kullen, eller? Nej, han är typ vid cirkeln, två tyckte. Oh! Jag dödade en där. Jag har en till vid mig. Jag har skadat han som fan. Det är vid dig. Han dog. Nice. De måste ju vara inne i baracken nu, typ, eller? Typ, ja, det kommer folk från baracken. Jajamän. 140. Jajamän. De gick in i det lilla huset. De fortsätter. Två stycken. Springer mot mig. Bakom de gröna... vad fan är det? Cisternen, vad fan heter det? Den är höger. Ja, det är en som skjuter på dem. Vid trädet. Jag vet inte. En utav varje dog. Tror jag. Annars sitter han bakom trädet. Jag kan offra mig. Jag springer neråt. Vi har cirkeln här. De måste... Jo, men... Trädet till vänster är han. 240 eller? Typ. Jag vet inte, sydväst. Jag slänger ner granater. Nice. Nice.